Hej och välkommen till en videorecension som idag blir Far Cry 5 till PC som finns även till PlayStation 4 och Xbox One. Det är en first person shooter utvecklad av Ubisoft Montreal, Ubisoft Toronto och utgiven av Ubisoft. I Far Cry 5 tar spelaren rollen som en polis som har i uppdrag att stoppa Joseph Seed som styr en domedagssekt i Hope County, Montana. Spelare kan utforska i den öppna världen, hjälpa lokalbor som gör motstånd mot sekten som också ger spelaren olika uppgifter. Som i de andra spelen i Far Cry-serien har man tillgång till olika vapen och fordon. Man kan även låsa upp olika förmågor som är användbara för spelare som till exempel ger bättre hälsa och mer plats för ammunition. Det är väldigt sällan jag har hittat spel som kretsar kring en sekt som Far Cry 5 handlar om. Jag har länge hört talas om detta spel som fick uppmärksamhet om domedagssekten som blev kontroversiell när journalister kritiserade spelets tema som använde religiös fanatism. Jag skaffade spelet i alla fall eftersom spelet mottogs av positiva recensioner av spelkritiker. Jag var också lockad av spelarläget Arcade där spelaren kan skapa egna nivåer som låter andra spela dessa. Jag lockades främst för att någon återskapade nivåer från GoldenEye 007 till Nintendo 64 som ser fantastiskt bra gjort. Andra skapade nivåer varierar på hur man söker eller hittar skapade nivåer slumpmässigt. Handlingen i Far Cry 5 är faktiskt intressant om kampen mellan gott och ont och har vackra miljöer av amerikanska landskap, bostäder och baser. Det är ett mycket utmanande spel om man gillar den här sortens spel med öppen värld så man kan hålla sig sysselsatt väldigt länge. Jag rekommenderar också att spela Arcade som ger spelen poäng och pengar som man kan använda i spelets kampanj som är väldigt användbar och utmanande. Jag ger Far Cry 5 betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal och tack för att ni tittade.